Skriv. Skriv. Bra. Det här är... Oavsett om det blir för galopp när du landar, så bara fortsätt. Bra. Position. Du förser positionen, du vill lätt in och då väljer den just det. Bra. Var position så att ryggen lämnas fri, så du slipper få den här lättridningsstöten om den ryggen åker ut. Då upp, så du vet att den ska jobba på. Bra. Galopp. Bra. Och igen. Bra, den var bra. Lätta på höger, inte använda höger, inte använda höger. Utmärkt. Perfekt. Det känns som jag lättar på det. Oj! Ah, härligt. Vad sa du? Jag såg att du har avstånd. Ja. Bara följ. Oj, härligt. Det är så bra. Akta höger. Vänster, tydligt, vänster. Strunta i vad det är för galopp och galoppera. Ja. Bra. Ja, rätt till då. Rätt höger. Ja, okej. Den är lite för soft. Lugnt, det är bra där. Bara i position, låt den trava på. Oj, vad bra. Ja. Oj, härligt. Sakta då. Låt den trava fram. Låt den gå. Härligt. Ja! Yay! Fasen!